Välkommen till Helsingborgs IF, Astrid. Hur är känslan av att skriva på för klubben? Tack så mycket. Jo, det känns bra. Det ska bli kul och inspirerande. Och ser redan fram emot utmaningen, så det ska bli kul. När fick du frågan, eller hur kom det sig att du valde Helsingborg? Ja, det är väl någon vecka sedan, lite mer kanske, där vi har pratat och känt på varandra lite grann. Och min situation blev som den blev i Standard Liège, och jag kände att jag behövde spela och komma till något nytt och hitta glädjen igen. Så att det är väl där. Vad känner du till om HIF sedan tidigare? Jag känner till HIF väl. Jag har spelat mot dem många gånger. Känner sedan tidigare väldigt många människor som har spelat i Helsingborg och sådär. Så att, på väg hit en gång innan också, så att jag känner till Helsingborg väl. Du är inte jättegammal, men du har varit med ett tag, känns det som. Kan du ta dig igenom din karriär lite kort? Hur har det varit och hur känner du nu? Var befinner du dig? Ja du, jag har flyttat väldigt ungt utomlands, så jag är ursprungligen från Falkenberg. Kom till Liverpool som 16-åring och var där i 3,5 säsong och vidare till Leicester City. Och Leicester City, Örebro, Norrköping, Standard Liège, Charlton, tillbaka till Standard Liège och här nu. Och under den här resan, vad har du lärt dig och tagit med dig i karriären? Det går inte att ta något specifikt sådär, utan man lär sig väldigt mycket. Man går igenom olika perioder i livet, och bra och dåliga, och man blir starkare mentalt först och främst. Mognat väldigt mycket. En annan människa jämfört med när jag var 16 år, vilket är självklart. Men mycket positivt, absolut. Fotbollsmässigt, vad har du fått ut liksom för kvaliteter i de här länderna? Du har ändå varit i England till exempel. Jo, jag har fått ut mycket. Jag har lärt mig ett annat spel, speciellt i England. Det är väldigt fysiskt spel i England, vilket jag kanske inte hade när jag var yngre. Så jag har tagit med mig bitar från varje land jag har varit i och varje klubb jag har varit i speciellt. Så att erfarenhet finns det gott om. Nu gäller det bara att fortsätta på det. Du gjorde ju väldigt bra ifrån dig när du var tillbaka i Allsvenskan och sen gick du till belgiska ligan. Hur var det att spela där? I Belgien? Det var bra. Första säsongen gick det jättebra och spelade kontinuerligt. Och sen så fick den tränaren som jag hade sparken. Så är det i Europa. Det nya tränare kommer och går och tålamodet är väldigt litet. Och de som kommer som nya hämtar in sitt folk, och då får man kämpa ännu hårdare och visa sig att man ska vara kvar. Men ibland så funkar det inte. Då får man söka lycka någon annanstans och spela helt enkelt. Och jag gjorde det en gång, åkte till Charlton, var där och spelade, och där gick det jättebra också. Så att fotbollen är en färskvara och man får göra det så bra som möjligt vid rätt tillfälle, om man säger så. För de som inte riktigt känner till dig, hur skulle vi beskriva dig som själv som fotbollsspelare, dina främsta styrkor? Mina främsta styrkor ligger väl i passningsspelet, i mitt spelsinne. Vänsterfotad. Ja, i Sverige vet väl de flesta vem jag är, så att de vet. Henrik Larsson som är manager i HIF pratar om att han vill använda dig som anfallare. Vi som har sett dig spela vet att du spelar annars på mittfältet. Hur ser du på en sådan roll? Nej, det är inga problem, det är bara en position. Det är samma sak när man snackar om 3-4-3, 4-4-2, det är bara siffror liksom. Och det gäller att vara vid rätt plats vid rätt tillfälle för mig och försöka hjälpa mina lagkamrater till att komma till målchanser och komma själv till målchanser. Sen om man spelar anfallare, det är klart att man kommer komma ner någon gång och hämta boll och så där, men jag anpassar mig väldigt lätt, så att ja. Är du målskytt? Målskytt, jag kan göra mål, jag har gjort det förut, men ja, vi får se.
Vad skulle du själv vilja bidra med under den här tiden som du kommer att vara i HF fram till sommaren som det här lånet är till? Först och främst att hjälpa laget så mycket som möjligt och hamna så högt upp som möjligt under den här tiden som jag är här, och klart hjälpa mig själv. Så att klart, jag ska komma med min erfarenhet och jag ska göra det jag är bra på. Jag ska inte göra något annat som jag inte är bra på, utan jag ska bara göra det jag är bra på. Och det är att spela fotboll, fin fotboll, och försöka ge publiken någonting kul att se på.